Hej och välkomna till Sundhult. Tänkte göra en snabb uppdatering härifrån så ni kan få reda på lite vad vi gör här om dagarna. Börja med att titta till korna här. Har ni det bra? Vi har några kvigor som går här hos oss i Sundhult. Ska se om de behöver mer mat. Vi fodrar dem här borta. Men de har möjlighet att gå hit också. De har vatten och så. Vi har frostfritt vatten här precis. Så att de går dit också. Och igår så hade vi besiktning. Eftersom vi har våra djur ute året om. Så kommer det en veterinär varje år och ser till dem. De här djuren är alltså i Solskensfarmarna, det här företaget vi har med grannarna. Där vi har en Highland Cattle-besättning. Vi är med i ett sånt program för utegångsdjur utan ligghall. Och då ingår det att det ska komma en veterinär och besiktiga djuren varje år. Och det var det igår, så var de här och tittade och vi fick godkänt. Så när som lite på ett ställe där utfodringen hade klabbat till sig lite. Men lyssna här. Det är inte konstigt att det blir lite klabbigt när marken ser ut som det gör på detta sättet. Och det beror ju mycket på att vi är inne i en period där det har varit både frusigt och tinat och frusigt i marken, kärlen. Så vattnet liksom kan inte komma ner. Det fryser och så blir det bara vatten på ytan och därför så blir det väldigt blaskigt och uschigt i marken. Kvigorna då, de har naturliga ställen, till exempel skogsdungar och så, som har väderskydd och klipphällar och svackor eller så för att få lä som vi halmar upp och lite så att de ska ha det behagligt även vid den här tiden på året. Och våra Highland Cattle, det är rätt häftigt. De har ju två lager päls. Så det är den yttre som skyddar mot väta och väder. Och sen så kan man känna under hur torra de är. Och att de inte liksom är blöta och håller värmen där under. Så att det fungerar bra med Highland Cattle här hos oss. Där borta var det där vi såg kvigorna innan. Och de kan inte gå rätt hit för vi har stängt av. För att vi vill att de ska gå en annan väg runt för att inte slita så mycket på marken. Då kan vi öppna upp där sedan och låta dem gå den vägen. Medan nu så måste de gå i en hage vid sidan om här hela vägen och komma runt och komma upp i det hörnet istället. Jag tycker det låter som att de är på väg upp hit nu för att ta sig en liten lunch. Mumsbit. Och sen fodrar vi dem systematiskt över den här biten då. Vi har ju en silagebala där uppe som vi kan rulla ut. Hittills, ända fram till nyligen, så har vi gett dem hö. Det gör vi på olika bitar då för att se till att sätta igång och regenerera marken. Att få igång mikrolivet. Och det vet ju ni som följer vår kanal att då har det ju betydelse att djuren får gå runt på det här sättet. För då kan vi se till att de gödslar jämnt över ytan. Vi ser också till att när de håller på att beta så deras saliv innehåller mikroorganismer. Deras magar är ju fermenteringskammare som gör i ordning maten. Det är ju det som idisslarna är så suveränt duktiga på. Och kan vi få ner lite av de mikroorganismerna i marken så kan vi också få igång mikrolivet i marken. Så det är jättebra om de går och betar och skvätter lite saliv på markerna. Ser ni? Hon kommer där borta.
För dig som följer Sundhult på Facebook eller Sundhult hemma på Instagram vet ju att vi har fått hem den här porten som vi tänkte att vi skulle ha på den här väggen. Vi har ju gjort en film tidigare som hette att vi ska göra ordningen träverkst här, och då berättade jag om att vi skulle göra ett hål här och sätta in en vikport. Vikporten har kommit, men vi väntar tills det är lite varmare väder och så ute innan vi sätter igång och får in den där porten, och så kan vi jobba vidare med att få till en träverkstad här. Men nu måste jag åka iväg på ett annat uppdrag. Ska vi bara se om vi får upp. Är det en vanlig metalldäckare typ eller? Nej, jag skickar ut en signal här, var tanken. Så. Nu gör jag det. Så då har jag den. Skickar in en signal här. I det här röret som leder? Ja, inte i röret. Aha. Men här är en slagg, kablar där. Och där, då ligger det en grön markering ovanpå. Ja. Elledningar, så kan du söka direkt. För då har du el i den. Då kan du söka på den 50 hertz med den här. Ja, okay. Då har du den frekvensen där. Då kan man söka direkt. Men när man kör på fiber, det är ju en fiberkabel. Så är det ju ingen el i det. Nej, och det är ingen metall eller någonting. Nej. Så då lägger man i den här markeringen som ligger en 10 cm ovanför. Så ligger det en sån signalkabel. Ja. Och då kan jag skicka på en signal. Så då skickar jag på en signal här som denna kan känna. Och så känner den här. Fiberutsättning är det på gång här nu i Falkenbergs inland. Det byggs nytt hela tiden. Och vår fiberförening, vi har skåp som vi har överkapacitet på. För att förbereda ifall det kommer fler hus. Och i det här fallet så visste vi att det var en tomt. Så då har vi till och med dragit en slang under vägen här. Till det nybygget som ska komma här. Det är ju så. Landsbygden i Falkenberg är eftertraktad. Och det byggs nytt. För det finns inga gamla hus att skaffa sig här mer eller mindre. Utan då får man bygga nytt. Här har vi dragit en fiber under vägen. En fiberslang och förberett. Och då har jag kommit hit. Och markerat upp här var den fiberslangen går. Så att de som bygger här eller ska gräva kan se till att dra med sig en fiberslang till huset. Det är en av de grejerna som jag pysslar med dagligdags också. Ett av de många uppdragen jag har. Men nu är det klart, så nu åker vi hem. Behöver ju tända eld i pannan också. Det har kommit en del frågor på den filmen om vår vedpanna där. Om hur många ilägger, hur lång tid tar det att värma upp vår 5000 liters tank. Men det är en fråga som inte är så himla lätt att svara på. För det beror på så många parametrar. Dels så beror det ju på vad själva pannan har för utgångstemperatur. Hur svalt vattnet är i pannan. Och hur kall själva pannan är, om keramiken och så är helt nedkylt. Hur lång tid det är sedan förra eldningen. Och så beror det ju på själva tanken. Hur kall är tanken? Den är ju en del skiktad och så. Men då beror det ju på vilken temperatur har hela tanken. Eftersom vi hela tiden tar ut vatten ifrån ackumulatortanken så påverkas det ju av hur mycket värme som går ut till husen. Hur mycket utav det vattnet som kyls av i de båda husen. Och där beror det på hur kallt det är ute, om det blåser, för då kan vi märka ibland att det går åt lite mer värme i husen. De är inte helt täta. Och sen beror det också på veden, bränslet man har, hur torrt det är och vilken typ av bränsle det är så där också.
Det enda jag kan säga är att det fungerar bra. Ett par ilägg så värmer vi upp tanken. Och det är oavsett nästan vad det är för utav de här parametrarna. Men jag kan inte säga att det tar en viss tid eller något sådant. Se där. Ett positivt svar på vår offert om föreläsning om elbilar. Då kan vi skriva in det i vår kalender att vi ska hålla ett föredrag. Det är sådana saker som vi gör lite på gården också. Håller olika föredrag. Elbilar, prata regenerativt lantbruk, hållbarhet. Det ska bli roligt att prata elbilar igen. Det var ett litet tag sedan. En del av den tiden som vi lägger ner här i Sundhult, det handlar ju om att förbereda sig för att kunna ta emot studiebesök, hålla föredrag i en bygdegård eller vad det nu kan vara, eller hålla ett distansföredrag. För när man kommer dit och ska förmedla kunskap som någon ska ta till sig, så gäller det ju att man gör det på ett sätt så att det blir lättförståeligt, att man verkligen kan ta det jag kan och förmedla till den som lyssnar, om du lyssnar på oss. Det gäller ju att liksom bearbeta den kunskap och data man har. Eller om det ska vara inspiration, att man presenterar det på ett sådant sätt så att när du har hört oss, att du känner, ja fasen, det där kan jag också och det där vill jag göra, så att du känner energi och verkligen gör någonting sedan efter det här föredraget som du lyssnar på. Eller för den delen en sån här videofilm. Så en del av den tiden, det går åt att skaffa sig kunskapen och förädla den kunskapen på ett sätt som en åhörare kan ta till sig på ett bra sätt. Och ska vi komma ihåg nu att den här elbilsföreläsningen som precis blev bekräftad, den kommer att göras på distans. Och det tar ju också tid att skapa en distansstudio på ett sådant sätt så att vi kan hålla ännu bättre föredrag på distans. Det är ju skillnad på om man ska skriva en text eller om jag ska stå på en scen eller om man ska hålla ett föredrag på distans, så får man ju jobba på lite olika sätt. Och där har vi lagt ner lite extra tid här nu efter nyår i Sundhult att skapa en bättre möjlighet att hålla bättre föredrag på distans. I början på mars så ska jag åka till stället där jag är uppväxt, Hyltebruk, och få hålla ett föredrag där och inspirera folk till att tänka på hur de kan leva ett mer hållbart liv. Det ska bli jätteintressant. Sitter här och funderar på hur jag ska klippa lite video till YouTube. För det är också en del av det som vi gör i Sundhult. Att dela med oss av den kunskapen på det sättet till dig. Det tar ju tid det också. Det är inte bara att gå runt med kameran och filma. Utan när man väl har filmat all den tid och mängd, så ska man klippa ner det på ett bra sätt så att det blir någonting som du gillar att titta på. Vilket jag hoppas att du gör. Men det är också någonting som tar tid, precis som då att skriva blogginlägg och andra saker runt omkring det här med att dela kunskap till andra. Det tar en del tid. Så dagarna ser väldigt olika ut här i Sundhult. Ibland är det jättemycket djur och sen är det då att studera olika områden för att kunna hålla föredrag, åka iväg och fixa med fiber och se till att det fungerar bra. Och så har vi ju vårt bed and breakfast som vi har nere i Kärnebygd, där du kan hyra ett rum som vi då tillsammans i Solskensfarmarna ser till att sköta. Den delen där, den har ju också då en webbsida med bokningssystem och sånt som vi sköter driften av själva. I det här bed and breakfast i källaren så har vi en gårdsbutik som ska hållas öppet också, som tar en del tid. Och senare ikväll så åker Hanna iväg till Rekoring i Falkenberg. Vi åker till Rekoringarna i Falkenberg, Varberg, Kungsbacka och Ullared. Det tar också tid att ta emot de annonserna, svara på annonserna på Facebook och meddela konsumenterna att de ska få ägg, grönbeteshöna eller kött eller vad det nu kan vara. Sedan ska detta packas in i bilen, det ska köras ner och det ska göras utlämning, köras hem, städas upp och så. Massa saker som tar lite tid här och där. Så dagarna ser väldigt olika ut, men det är det som gör det rätt skönt också, att det inte är precis samma sak varje dag. Ibland blir det mer djur, ibland blir det mer att ta till sig kunskaper, nya kunskaper inför ett föredrag eller så. Och också det att man kan försöka justera lite efter vad det är för väder och vind och tid på året och såna här saker. Men jag måste snart stänga av den här kameran, för annars kan jag inte klippa den filmen som du snart ska se.
Om du förresten, jag var just satt ut lite fiber. Vill du se mer om hur man vad det är att sätta ut fiber, så ska du titta på den filmen här som handlar just om hur man sätter ut fiber innan det ska grävas. Men till nästa film säger jag, hej hej från Sundhult!